är ett bottenmöte. AIK mot Åtvidaberg här på Råsunda ikväll, det vet ni. Men det känns som något helt annat. Det är ett underbart försommarväder och det är en fantastisk inramning. Drygt 20 000 åskådare på plats för att ge svenska mästaren AIK det stöd som de förmodligen behöver. Det här är också en speciell kväll, alltså, som ni hörde Mats säga, för Miran Burgic. Sista matchen för AIK i karriären. Det är ett avvaktande spel på Råsunda, ut på gräsmatta. Men det är bara avvaktande fram till den tredje minuten när Nils-Erik Johanssons långa uppspel hittar just Burgic. Han har slutat på volley med den vänsterbredsida och han gör 1-0 för AIK inför 21 000 åskådare. Vilken start! Matchen föll sedan av ett temposvagt 10 minuter långt parti. Tills ett snyggt AIK-anfall kommer i den 15:e matchminuten. Viktor Lundberg, Bojan Djordjic och Burgic. Han avslutar igen, nu med högen. Och så är det 2-0. Efter 15 minuter på Råsunda är Burgic tvåmålsskytt. Han som bara gjort två mål tidigare i årets allsvenska. AIK bygger långsamt sina anfall. Ibland går det lite väl långsamt. Här skjuter Burgic och Mutumba får en bra chans. Det är mycket bollinnehav för AIK. Det är ett dåligt avslut här utav Mutumba. Efter 21 minuters spel, första chansen för Åtvidaberg. Christian Bergström spelar fram Pontus Karlsson, men har offside och det är ett korrekt domslut. Drygt minuter senare är en AIK-hörna och en mycket bra chans på volley för Nils-Erik Johansson, mittback ikväll för AIK. AIK har Viktor Lundberg till höger på mittfältet. Här är han inne i banan och så skjuter han. Ett bra skott, men ändå under kontroll för Henrik Gustafsson. Åtvidabergs målvakt. På nytt. Åtvidaberg. Men på nytt. En offside-avvinkning. Det är inte mycket Åtvidaberg skapar i den första halvleken. Det här är den bästa chansen. Paulus Roja skjuter. Men bredvid Manojas AIK-mål. AIK kontrollerar den första halvleken. 2-0 känns i underkant. Det kunde ha varit 3-0. För efter den här utboxningen från Gustafsson så kommer det en chans till strax före halvtid. Och den chansen får Mutumba. Nu skjuter han bättre. Men ändå utanför. 2-0 efter den första halvlek och två mål utav Miran Burgic. Yeah, we started really good. I think after 15 or 20 minutes we were 2-0 up. So it cannot be much better than that. After we were tempo went down a little bit, but we were controlling the game quite good. So we have to continue like we started the first half. We have to continue second half also. Are you satisfied with two goals? Yeah, of course, but if there's gonna one more. If it's gonna be opportunity, why not? But first of all, we have to win. That's the most important. AIK skapar snabbt chanser till det tredje mål i början på den andra halvleken. Päivi, högerbacken, söker Burgic. Gång på gång. Det är mycket att göra för Åtvidabergs mittbackar. Här igen Päivi och så Burgic vid straffpunkten. Burgic är het på Råsunda i denna avskedsmatch. Han får en chans till lite senare och den är bättre. Härlig nickavslutning, men vilken räddning utav Henrik Gustafsson. Men så kommer det Åtvidabergs hörna efter 63 minuters spel. Och när Manoja har boxat ut så kommer chansen för Paulus Roja. Och Åtvidaberg reducerad till 2-1. AIK tappar nu kontrollen på matchen. Vi ser oron. Det kommer fler hörnor. In kommer Oskar Möller för Åtvidaberg. Och när det är 5 minuter kvar får han chansen. Han skjuter på volley. Och så nära är det 2-2 på Råsunda. Matchen avslutas med en straff. Mutumba fälls när det är en minut kvar att spela. Korrekt straffbeslut. Och chansen att skjuta straffen får Miran Burgic. Han tar chansen. Han gör 3-1. Miran Burgic är tremålsskytt i sin allra sista match för AIK. AIK vinner och gör det till slut med 4-1. Sista målet, Mutumba-framspelningen, kommer på tilläggstid och det är Kevin Walker som skjuter. Bara 7 AIK-mål på 13 matcher. Ikväll kom du 4 till. Hur viktig är denna 4-1 seger inför uppehållet? Nej, det är klart att det alltid är viktigt att vinna och framförallt när man är i det läget som vi är så är vi i stort behov av poäng och sådär, så att det känns självklart enormt skönt. Vilken avslutning på AIK-karriären för Miran Burgic. Det var han själv som ville spela den här matchen. Imorgon reser han till Slovenien. Ikväll avslutade han med 3 mål när AIK vann 4-1.